stötte på ett helt gäng utav utanför entrén som anlade några sekunder lite svenska. Och här har vi en till som är väldigt bra svenska numera. It is. That's why I'm here. I'm a young man just like the rest of them, but yeah, 700, man. You know, you never think about the stuff until people like you come and let us know. And I want to know what you guys do for a day job. Nothing much but add up. But, you know, it's a special sport where guys like yourself and Thomas at 40 and 39 can still be out dominating winning races. Well, you know, I mean, I think it's the love of winning and the love of the sport for sure. But I can't speak for Thomas, but, you know, for me, this has been my life, and I still want to beat all these guys. A long way to go tonight, a long way to go this year, but 5 points is a good way to kick off this one. Yeah, that's right. I mean, it's going good so far. There's still a long way to go, but, you know, I got my goals, my achievements I'm ready for, and just got to, what do you got to say? Just got to, monster on. Thanks, man. Ja, en liten reklamkupp med avslutningsvis där för Greg Hancock. 40-åringen som visar att det här minsann inte bara är en sport för ungdomar. Det är mycket erfarenhet och speedway, det är inte den mest fysiska sporten, utan det räcker med att våra ha bra känsla för att åka motorcykel och bygga på det. Nu är ju Greg en han är ett fenomen också. Han kan ju åka allt på två hjul. Den amerikan. Som är den enda amerikanen i VM-serien. Han hade ju tidigare Billy Hamill under många år. Han valde att hoppa av helt till 10%. Ja, nu laddar vi för svenskt igen. På start. Ingen. Jajamensan. Möte två klubbkompisar. Och då står lillebror Ludvig och tittar på vad storebror gör inne på banan. Dags för den första svenska hitserien. Kan så vara, ja. Bana två är ju fint från start och inne första sväng. Lindgren är ju bra satt i förra hitet, så det är ju medan förra. Ja, det är ett litet klubbmästerskap här nu då med tre Dacke-förare och västerrikaren Chris Harris som står på röd bana. Sen är det då Lindgren blå, Andersen vit och Rune Holta gul. Ja, utav de här fyra förarna tycker jag faktiskt Lindgren nästan. Ja, han har ju sett bäst ut. Andersen har ju förmodligen lite ont utav spännen där också. Holta och Ringros det första. Ja, svår inte banan nu för Rune. Där ute. Aj. Så går Lindgren in och Harris. Ja, framförallt Holta långt ut. Ja, det är inte Holta Ringros direkt, utan han har fått upp farten. Det är ju det här man har sett under säsongen här. På seriematcherna när Holta skruddar fältet, kopplar greppet och bara gör så det bra. Ja, inte riktigt mycket fart för Lindgren för att ta sig förbi Harris, men han har ambitionen att göra det. Han måste försöka bygga lite mer fart. Han får inte åka och försöka tvära, vända till och ta på insidan. Det går inte tillräckligt fort. Ja, det gör inte det. Om du leder får kläm på hans, han kan gå ut sådär, ja. Nej, Harris är bra. Ja, bra försök i alla fall. Men inte tillräckligt bra. Nej, men det är... Ja, okej. Okay. Vi vill se bättre. Holta! Sälla sig till skaran vinvinnare ikväll. Och kommer tillbaka efter den nollan tog i sitt första i för kvällen. 3 poäng till Holta, 2 till Harris, en etta för Fredrik Lindgren och Hans Andersen, alltså en nolla. Ja, det är möjligt, det är mycket möjligt att Andersen har problem. Ja, jag misstänker att det är så. Vem skulle vi ta det? Nu är det ju svårt när man kommer sist. Det finns inte mycket att göra. Det är ditt följa jobb och det är några framför som
fighta som platsen, då finns det inte mycket, inga luckor att hämta. Starten där, Harris först in och Linkan bra med runt den, men så kommer ju Holta på ytten och tar spåren för Lindgren som inte har samma fart där heller. Han har varit väldigt stark på hemmabanan under säsongen, Rune Holta. Titta på Rune här, redan i gången så lägger han sig långt ut i fästet och har öser på. Han snodde faktiskt en poäng från Holta, han tog en etta i sin första inför kvällen och ingenting annat, jag beklagar detta. Och här var en trea, riktigt vass sådan från Rune Holta som är med i matchen nu. Yes. Han får han ledningen och Holta så åker det väldigt, väldigt fort. Ja, tummen upp för Rune Holta och fingrarna aj, aj, aj för Hans Andersson som fick en riktigt snygg ting i sitt första införkvällande incidenten med Nicky Pedersen. Ja, det var ju otur för Andersen, men han var inte alls våldande till den smällen. Danskar är problem, men vi har en som ser bra ut, mycket bra ut, Kenneth Bjerre, tabell 4. Ja, här blir ju ett högoktanigt tid. Hit nummer 8, men Magnus Zetterström på inre bana. Emil Seifert-Dillon, blå. Chris Holder, vitt och Jackson Trump. Gud. Nu går det bli lite lurigt när man står där på innebanan att veta om man ska fortsätta in eller man måste gå ut för att hämta fäste och fart när man har så snabba förare som Jason på ytten som definitivt kommer lägga sig där ute i tyget. Är det en möjlighet en duell mellan Crump och Seifert-Dillon vi får till här? Ja. Ett av trean förra året. Känns så. Oj vad tajt det blir det första. Jason får lägga sig nästan på ytten. Sorgen först. Det är den har som störst motstånd är den som bäst. Ja, det är sånt fram. Fantastiskt. Att de ger is som kommer och döper. Och de provar och försöker, men där ute hittar Zetterström fart och fäste. Ja, alltså det, då är det svårt att göra någonting. Det kommer ju även då med lite högre fart. Och då får Zetterström tveka lite grann. Här går det att hämta fäste. Bra gjort. Tack så bara varvet för att köra och vi har en svensk hitseger på gång men kommer och Seifert in dem. Och Jason blir omkörd och håller. Sitter han och sover? Zetterström ska han hålla omkörd. Nu gör Jason ett manöver där och tar tillbaks och nästan dyker under Emil. Håll undan nu Zetterström så blir det första svenska hitseger. Jajamensan och Kramp blir tvåa i det. Vilket hit vi har det. Vi får se Zetterström tända till ringet. Jajamän, han är stark. Mycket stark. Och Holder som åker så bra, har noll poäng så här långt i tävlingen. Men vilken skall för Zetterström som verkligen gör skäl för sitt sin VM-biljett 2010 som han körde till sig i kvalet förra året. Det finns ju inget som är omöjligt i Zetterströms spelvärld. Tre poäng här. Mycket bra jobbat. Två till Trump, en etta för Seifert-Dillon. Och en nolla för Holder. Ja, vilket svänget intryck är. Lite styrkebesked. När det går som sämst så tar han en tvåa, Eriksson. Han åkte bra i hitet i jorda. Zetterström får ju en kanonstart från innerspåret och bara går ut och lägger sig i drivet och får jättefin fart genom första sväng. Det blir så tajt genom första, de bryter till ordentligt, tappar lite fart, Emil och Holder. Jason får vända till och gå innanför. Och då får ju Zetterström chansen att bara löpa på. Imponerande, lite utmanad barnet under ett kort ögonblicket av Seifert-Dillon, men svarar bra, väldigt bra spår, hämtar farten där ute i fästet. Han är ute utav varje sekund, Zetterström, under sin VM-säsong. Och nästa år så kan han alltså, eller ja, han kan ju säkra en biljett redan nästa helg till VM-säsongen 2011. Ja, jag tror han har leder på läpparna när han åker speedway. Tre sköna poäng för honom in i matchen. Hitsegrar är ju alltid bra att ha med sig i sluträkningen. Men nollor är ju desto jobbigare. Det har han ju ändå då, från första hitet. Nu ska vi snart ner till depån. För Janne finns där. Svanlund.
nyheterna.